Vad säger ni? Är det dags att kicka igång Allvårs jul 2023? Jag är redo och färdigpackad. Här ser ni, jag tycker ändå att jag har gjort ett OK-jobb för att jag ska ändå vara hemma i över 10 dagar. Känns faktiskt helt otroligt. Jag minns inte senast jag var hemma så länge. Eller ja, det kanske är ganska mycket grejer. Vi kan säga så här, det hade varit omöjligt för mig att ta tåget. Så därför är jag sjukt tacksam att jag kommer att åka bil hem med min mor och far. Men här har vi två proppfulla väskor. Vi har en påse med skor. Och sen så har jag två jackor. En kappa och en vindjacka. Och här har jag då alla julklappar som också ska med, såklart. Så att jag och tåg hade ju blivit lite körigt. Bara det här. Jag har köpt ett sånt airhockeybord till Aston. Så det är ju väldigt, väldigt stort. Och sen har jag köpt en stor svensk tennvas till mamma. Och så har jag också köpt sån här kort och skrivit julrim till alla. Så gulligt. Och sen så har jag haft en sån julkalender från OLV. Och då fick man ju massa såna små påsar. Så de har jag också tänkt att jag ska ge till Aston, eller ja, hela familjen såklart. Så har vi att snacksa på hela julen. Men då säger vi hej då till min kära lägenhet i Stockholm på ett tag. Nu jävlar. Nu jäklar blir det färdkost och grejer. Vi har bullar och varsin festis. Och det är riktigt vidrigt väder här i Stockholm idag faktiskt. Så att det känns helt rätt att åka härifrån. Mm, till snösmockan som du säger. Ja, men hellre det än det här regnslasket. Ja. Det ska tydligen bli snökaos i Gävle, men we're here for it. Och Vimse, Vimse, spindeln klättrar upp igen. Här var den rosa. Och vad fin. Och vi tar en liten sån. Åh nej. Vill du också ha rosa? Åh, det är så jobbigt att sminka sig. Oj, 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 oj. Hej, skratta. Jag tror det blir en vit julafton ändå. Ni får gissa bara. Titta mig. Ja. Vad högt. Ja, vi kan hjälpa oss med. Nu ni, nu är det alltså dagen före dopparedagen. Och det snöar på här som in i bänken. Ser ni eller? Nej. Nu är vi i alla fall på väg in till stan. Ska göra några sista ärenden. Köpa en tomtekostym bland annat. För det kommer vi på att det har vi inte. Så att det var pappa som åkte på den tror jag. Var Santa Claus i år. Och sen så tar vi nog en liten lunch. När vi väl är på stan också. Men nu börjar nedräkningen. Jag älskar ju uppsitta kvällen. Så att jag längtar ju lika mycket trend som till julafton typ. Och vi har massa lotter. Vad har vi? Två var? Två och ett och tre. Oj. Och så ska vi äta massa plockmat i vanlig ordning. Här ser ni bocken. Som i år tyvärr har blivit mer fågelmat än något annat. Vi är helt uppkäckad. Vad sa du? Vänta på mig! Vad tar du då? På afton, pannkakor med sylt, eller hur? Mm. Oh, kippa grädde. Ja, ja, ska vi ha lite glass och ja, det tror jag. Ja, han kommer inte äta den, men det är garanterat någon annan som vill ha den. Jag som vill ha den. Ja, du kör lite glass. Jag skulle ta en steak sandwich. Jag tar gärna röding. Och vi kanske har två röding. Och vi kör tre röding. Ja, kolla. Är det möjligt att kunna få lite här bara plain pasta till henne? Ja, väldigt klart. Här kör vi en röding med potatispuré. Du, jag tror att det såg en sist du var här. Hela gäng. Ja, men stolarna är på jobb nu. Mm. Och de har inte skottat. Är ni redo? Ja! Oh, hej!
Är det någon som har sett Aston? Nej, Aston! Var Linn är borta också. Undrar om de är ute och åker pulka kanske. Han kanske ligger och sover. Aston! Aston! Ser vi snygga ut nu, pappa? Ja, alltså det tror jag. Men du har inte kollat upp. Var är kortet med då? Du kollar upp då. Det är bra vinkel. Du har ju skitsett. Nej, mitt huvud kommer på. Den där är filmad, eller? Ja. Bra, Aston. Vad skulle du lägga på den där? Ja, allt. Ska jag filma dig? Nej, jag vill inte. Eller inte, du vill kissa? Ja. Vi är mitt uppe i sittamiljö. Vi måste kissa! Så kippar sig med armen bakom. Själv. Mina byxor sitter väldigt kul där. Jag vet, det är den där. Vill du göra löjda om chips? Ja, det är ju Johan. Jag tänkte att du ja. Ska jag göra det? Men då är de och de måste jag göra det också sånt där. Jo, jag har ju hela. Aj, vad helvete! Men jag ska ha ju älskling att du ska kissa. Men jävla spis, jävla. Och så det kan skjuta mig av köksan. Men du kan inte skratta. Du behöver inte få bli någon ljud för mig. Då delar jag den här. Den här. Så va? Han har vänströsten. Den har ju... Fick du kontet? Yes! Tack pappa. Du löser alltid. När man själv inte riktigt hinner med. Ja! Vill du ha tjej? Helt och strunt. Lilla plockbordet. Vanlig ordning, kolla in det här. Vi har allt möjligt, vi har löjromschips, vi har massa ost, päron, bräta, bröd, skärk, saltgurka, smetana. Jag behöver inte syntolka, man ser ju faktiskt vad det är för. Är du med nu då? Alla filmar. Ja. Hallå, ni måste filma nu när det börjar. I30. Bingo. Jag har ingen 30. Men nu har jag två filer. En på 200 och en på 10 kurs. Så 53. Femma. Tre. Du har tre filer också. Ja, två filer. 36. Jag får en bil på 49. Niklas 39, 3, 9. Alla 9 kryss utom jag är Jennifer. Alltså varför gör du en gig? Jag behöver en bil. Niklas 41, 4. 14 på en Volkswagen Tiger. Eller 32 så på vinstmagasinet. Nu är vi inne på 48 eller 14. Jag vinner på 61. Oh, jag har ingenting. Jag har en man och jag har två fina barn. Hur är det spelet? Sexa, åtta. Bilar hade varit kul. Den är sålt som direkt. Vem skulle ha sålt den till? Är det någon som köper den? Men pappa, jag filmar. Hej gänget. Jag får viska lite nu för att barnen sover. Men jag har sprungit emellan nu. Innan sista bingon. Och ska bara tvätta av sminket och hoppa in. Pyjamas. Jag vill bara säga det att jag känner att jag stressar upp mig lite för vloggen. Just för att det finns en viss förväntan på hur Alborgs julvloggarna ska vara och sådär. Men jag hoppas att ni förstår att i och med att vår familj ser annorlunda ut nu så kommer också våra jular och därmed mina vloggar också se annorlunda ut nu. Det är ett helt annat fokus nu såklart på barnen och att vara ännu mer närvarande och tillgänglig. För dem. Så ni får ju mer lite bara hänga med
som en fluga på väggen, säger man så. Än att jag konstant uppdaterar er hela tiden, för det hinns liksom inte med. Och det är så viktigt för mig att bara vara. Att bara vara också. Men jag hoppas att ni tycker att det är mysigt att hänga på, även om det kanske är på ett annat sätt nu. Nu ska vi be oss ut och åka lite pulka. Vi har precis käkat frukost med farfar. Klockan är väl typ 10 och det är typ minus 12. Ni ser ju. Jag har ju klätt mig ordentligt i alla fall. Jag dör. Kolla, här hänger de. Barnens julaftons outfits. Kolla. Helt jävla vinterland kan jag säga. Nu ser William uppe på taket. Nu har jag liksom sett att hela taket här har börjat svikta för att det är så tung snö här uppe. Vart är du, William? God jul! Nu tar jag dig! Kör fortare, farmor! William! Wow! Fast han kör på med sin stjärtklapp. Fast han har det ena och det andra. Kolla! Ja, jag åker. Aston, nu lånar pappa din pulka. Nu kör de. Aston, kolla vad pappa. Woho! En liten snurr också till och med. Nej, ska du hoppa? Jag puttar på. Vad gör de, Aston? Nu är det dags för det årliga julplurret. Ja. Skål! Hej! Du får inte skratta på mig, Aston! Alla badat och alla har duschat och nu gör sig alla i ordning på varsitt håll. Vi är ute i ganska bra tid för en gångs skull. Klockan närmar sig 2 och vi får gäster vid 3 då. Och då blir det ju Kalle och mat för hela slanten. Vi fick en sån... Where do you have the eggs? Vi fick en sån fin dag i alla fall. Kallt, absolut, men sol och blå himmel. Men alltså vilken typiskt fantastisk dag vi har haft. Like always when we are together. Mm. Dill eller något kan man väl lägga på. Det la jag här. Basilikan. En basilika kanske till korven. Gud, jag har aldrig skådat någon bättre korvskärare faktiskt. Nästa uppgift, mamma. Give it to me. Ja, hej, får man beställa en glugg? Här kommer en gluggis. Oh wow, det träffar nästan. Aston. Hej, hej, tomten! Hej, hej, tomten! Hej, hej, tomten! Hej, hej, tomten! Med farfar! Aston! Wow! Titta! Du får den här. Tomten, kolla hit!
Det är så dåligt. Det är så dåligt. Men wow, Maria. Va? Vad säger du? Men morgon och morgon har ni köpt. Mamma måste ju fixa lite extra. Va? Jag ska med ett kväll. Jag ska inte det. Kolla. Här har ni små morfar. Det är de finaste glasen jag har. Nu hörni, är det några dagar senare och vi har landat lite efter den här julen som har varit helt otrolig. Det har varit fullt ös men också så jäkla mysigt och varmt och härligt. Och jag är så tacksam över min familj och släkt. Vilket jag är året runt, men det blir lite extra påtagligt runt såna här högtider. Jag älskar alla så mycket och jag älskar att vara med dem. Och därför blir det extra lyxigt när vi samlas så här. Så jag är helt uppfylld av kärlek och tacksamhet. Och med det så vill jag också tacka er som har kollat på den här vloggen. Men innan vi avslutar så vill jag bara skicka med två saker. En liten påminnelse att vi just nu på LXA har vår sista och största rea för året. För att göra plats för allt som ska komma nästa år så har vi nu sänkt priserna ordentligt på det som finns kvar i lager. Det är inte mycket och det är mycket som redan har tagit slut. Om ni vill fynda våra tidigare kollektioner till ett bättre pris så är det nu det gäller. Jag lägger en länk i toppen av beskrivningen. Och den andra saken som jag tänker också blir det finaste avslutet på den här vloggen. Jag vet inte om ni minns det, men i en tidigare vlogg så avslutade jag den genom att skriva något i stil med förlåt för abrupt avslut. Ni kommer förstå snart varför. Och det var ju när vi var på förhandsvisningen av bolagets SVT-dokumentär som nu finns ute att se. Men ja, vi vänner och familj till grabbarna fick ju se den här dokumentären innan den släpptes. Och det här hände då. Ja. Jag lever två liv på något vis. Men de hänger ihop också. För att det är inte att man stänger av den ena, man har bort att göra andra. Och min sambo är ju allra högst involverad liksom i vad jag gör. Och ja, hade jag aldrig kunnat gjort det utan henne. Fan vad nervös du är. Det börjar ju på riktigt. Hej Jennifer. Jag vill bara säga att jag är så otroligt tacksam för dig och allt som vi har fått tillsammans. Våra fantastiska barn. Det liv jag har och att jag älskar dig så otroligt mycket så jag kan inte säga det med ord. Jag vill dela mitt liv med dig och jag vill att det ska vara du och jag tillsammans för alltid. Så att det jag vill fråga nu det är om du vill lyfta dig med mig. Så nu fattar ni nog varför den vloggens avslut hamnade i lite skymundan. Min bror ska gifta sig. Men ja, det var så fruktansvärt fint och jag är så glad för William och Jennifer. Men så nu har ni fått sett min point of view från det. Jag slängde ju ner kameran dock när jag fattade att okej, nu händer det. Och innan det har man ju bara att jag snyftar typ. Men det får som sagt avsluta Aalborgs jul 2023. Tack för att ni är fortsatt med på det här tåget. Jag är så tacksam för det och för er. Och jag hoppas att ni alla haft en god jul. Om ni har firat jul, annars hoppas jag bara att ni har haft en fin helg. Puss.